Adam Åhman heter jag, målvakt, född 1999. Jag kommer från Västervik och Västerviks IK är min moderförening. Jag skulle säga att min bästa egenskap är att jag tycker att jag är en snäll och rolig kille som gillar och ha det bra. Adam Åhman, välkommen till Växjö Lakers. Tack så mycket. Hur känns det att vara här? Nej, det känns jätteskoj. Jag har varit här nu i 2 dagar och fått träffa laget och sett på faciliteterna och sådär. Så det känns riktigt bra faktiskt. Jag gjorde din första dag här i måndags. Hur kändes första träningen? Nej, men det var ett bra träningspass. Men framförallt var det mycket nya intryck för mig och få komma hit, så det var ju spänt, men det känns som ett bra gäng och vi hade roligt. Ja, hur kändes det att träffa de nya lagkamraterna? Nej, men det är ju alltid lite spänt så där, när man kommer till nytt lag och ny stad och sådär, men det går fort och det känns som att det är en bra grupp där inne, så det var inga problem. Vad säger du om Växjö som stad så här långt av det du hunnit sett? I och med att jag är smålandskille så har jag lite koll på Växjö sedan innan och än så länge är det bra intryck liksom. Det känns som en bra stad och jag har inget ont att säga om Växjö som stad. Känner du någon i laget sedan tidigare? Ja, Ludvig Claesson känner jag ju väldigt väl då vi spelar ihop den här säsongen i Tingsryd. Sen känner jag även Olle Lyxell och Pontus Holmberg lite från landslag och TV-puck och sådana grejer. Och hur skulle du beskriva dig själv som person? Jag är en ganska lugn kille och snäll och rolig, så gillar när de runt omkring liksom känner att de har det bra. Och hur är hockeyspelaren Adam? Nej, men som hockeymålvakt är en det är väl lite liknande. Jag är en lugn målvakt som gillar att vara på rätt plats. Liksom inte göra för mycket, bra på fötterna och gillar att läsa spelet. När vi inte ser dig ute på hockeyrinken, vad kan vi se dig göra då? Ja, om ni vill se mig sommar baka ute någon golfbana så kan ni nog hitta mig. Är det något annat fritidsintresse som du brukar göra utanför isen? Nej, egentligen inte. Det är väl umgås med vänner, lite matlagning, även börja spela lite tv-spel under hockeysäsongen som man har något att göra för att fördriva tiden. Och vilken roll kommer du att ha i Växjö Lakers? Nej, men jag ska in och ta för mig direkt liksom, och vi alla där inne är här av samma anledning. Vi vill ju liksom fortsätta den här resan som Växjö har gjort här under de senaste åren, och jag ska ju hoppa på det tåget direkt och bidra med allt jag kan. Har du hunnit bestämma vilket tröjnummer du kommer spela i? Ja, det blir nummer 70 i år. Finns det någon speciell anledning varför just det blir nummer 70? Nej, inte speciell sådär. Jag fick möjlighet att välja, så ville jag välja något lite sådär annorlunda, så valde jag 70, och det har hängt med ganska många år nu, så vi fortsätter med det. Och det är inte jättelångt kvar tills säsongen drar igång på riktigt. Vad har du för förväntningar när säsongen snart drar igång? Nej, men det är klart man har höga förväntningar. För mig personligen känns det jättekul att få komma till en sån här stor och stabil förening som Växjö ändå är. Så jag har höga förväntningar på säsongen och hoppas att vi kan fortsätta resan som lag liksom. Tack så jättemycket Adam, och återigen välkommen till Växjö Lakers. Tack så mycket.